2 3 4 4 5 Bra fart. 6 7 nästan synkront. 3 på max. Ja, ni får räkna själva. Det är för svårt för mig att räkna. Lite djupare max om du kan. Max går hela vägen han. Han kör alla 12 direkt. Är du klar med ett varv? En minut där. Du hade högt tempo. Se om det straffar sig. Du har 1:10 tempo Peter och maxade 1 minut tempo. Bra grabbar. Något säger mig att det andra varvet är lite långsammare. Kom igen nu. Kör Max. Nu är Peter i kapp, han är förbi. Lite djupare om du kan, Max. Absolut, Peter. Är du klar? Ja. 2 varv avklarade. Du då, Max? Fan, det är bra. 40% avklarat. Lite mer förankring, Peter, om du kan. Där, ja. Ja, visst känns det i benen. Är du klar, Max? Kom igen, gör några reps. 4 minuter. Där. Snygg vä. Snart klar med 3 varv. På till igen nu då, kom igen. Thank you.
Är du klar? Fem minuter. Nej, genomför. Jo, genomför. Ta det lugnt bara. Genomför. Gör inte som jag nu. Det var jävligt mesigt av mig att bryta. Där ja. Mycket snygga hopp. Bra Peter, fjärde. Kom igen nu. Kom igen nu Max. Jag vet precis hur det känns. Exakt. Bra. Mycket bra. Kom igen. Så, in på sista varvet nu. Bra. 7 minuter. Danielas mamma till minisats. Är du klar med den här? Fan vad bra. Sista varvet nu. Kom igen. Kom igen nu. Sista. Kom igen nu Max. Sista 12 nu. Ja, nu känns det som att du har skärpt till det här nu, Max. Lite jävla namma. Mycket bra. Sista. Jävla, 9.05. Yeah. 11. 12. 9.14. Mycket bra. Ha ha ha.